Mats Hussein från Räddnings 6110. Jag bekräftar den förhandsinformationen vi fick. Vi har brand i personbil fristående. Vi kommer att hantera denna med hjälp av brandfilterna. Räddningstjänsten Syd har tagit fram en metod där man släcker bilbränder med en brandfilt. Metoden har visat sig vara väldigt effektiv, inte minst ur miljöperspektiv. Ja, men bakgrunden är ju det, miljöaspekterna är det. Det är det primära. Alltså att vi hanterar ju denna typen av händelser som vi har sett utifrån att vi förbrukar 0 liter vatten. Sen så tittar vi givetvis på andra aspekter också. Och då har vi det här med sociala oro eller hot och våld, eller hur vi nu benämner det. Och att då minimerar vi tiden framme vid objektet då. Så att vi utsätts en kortare tid, vi kontaminerar oss mindre och vi har en vinst för miljön. Så att även den samlade bilden utifrån det vi håller på med här. Efter att ha utfört flera tester så har man kommit fram till en metod som bygger på att 3 personer kan lägga på brandfilten. När vi kommer fram till den här bilbranden så nyttjar vi oss av en pulversläckare. Det gör vi delvis för att vi slår ner lågorna och minimera filtens tid på bilen. Men även för att vi har sett, eller vi har kommit fram till att det finns en viss besparing i att spara filten så att vi kan använda den lite fler gånger. Innan filten kommer på så är det viktigt att man hänger med i dokumentationen. För att det kan vara en polisiär åtgärd eller att det är andra som vill delge vad det är för registreringsnummer eller identifiera den bilen som brinner. Så att man verkligen är snabb med att ta fötterna, för lagd filt ligger lite kan man säga. Appliceringen av filten på bilen, det är att det är en i varsin ände. Vi har en som vi benämner som rikar, som står i mitten och sen vägleder dem som går till vänster eller till höger för att få den mitt på bilen. För att behålla så friska brandmän som möjligt så försöker vi i största mån komma med vinden i ryggen. Det kan ta sig lite olika beroende på vinden och hur starkt om det är byt och så vidare. Då. Men har vi en bil som brinner så kommer termiken från branden och hjälpa filten att lyftas. Så att den är inte så känslig just vid påförandet. Men vinsten med att ha vinden i ryggen är att vi utsätts ju och blir inte kontaminerade på det sättet som vi har tagit från andra hållet. Då. När man har lagt på filten så tajtas den till med vanliga sopkvastar. Och för att den inte ska blåsa av eller försvinna från bilen på grund av yttre påverkan så spänner man fast den med spännband. Vad säger du, Macken, på resultat med kameran? Den hade 177, eller vi har 177 grader som varmast för tillfället. Ja, men det är gött. Tack. För att få så bra effekt som möjligt så låter man filten vara på i cirka 4 timmar. Och då väntar vi såklart inte under tiden i 3-4 timmar, utan vi lägger på filten, väntar en kvart 20 minuter, ser att vi får de effekterna vi vill och sen så går vi tillbaka och återställer det vi behöver. Då. När det har gått cirka 4 timmar så återvänder man till platsen och plockar bort brandfilten. Eftersom filten är kontaminerad så är de som hanterar den klädda i en skyddsnivå med larmställ, filtermask och handskar. Och när filten har vikts ihop så packas den in i en gastät säck för att vara redo för nästa larm. Så länge säcken är stängd så bedömer vi den till en ren säck. Säcken kan givetvis bli skitig på utsidan, men då sanerar vi ut den precis som jag sanerar ut vilken utrustning som helst. Men så länge filten är placerad i säcken och säcken är stängd så är den risken en hanterad. Efter att man har börjat använda metoden så har man haft flera bilbränder med lyckade resultat. Jag tror egentligen samtliga bilbränder, de ter sig lite olika. Vi har haft bilbränder, det har varit en vätskebrand under bilen och vi har haft en mindre brand i kupén och så vidare. Men samtliga gånger så har vi faktiskt uppnått det resultatet vi vill, att den kommer till släcka den här branden. Sen så har vi haft scenarier där vi har valt att inte lägga filten på det objektet som brinner, utan vi lägger filten på ett objekt som vi vill skydda från brand istället. Då. Så att det är ju det är fritt att tolka, men det är ju fantasin som sätter gränserna då. Men det kan finnas situationer där det inte går att använda metoden. Alltså, vi har inte stött på det utifrån det vi har gjort än så länge. Men ett scenario skulle kunna vara att det blåser på tok för mycket. Och då får man ju tänka på alternativa lösningar istället. Då. Och då hanterar vi en bilbrand precis som vi har gjort historiskt. Då. Men om man utsätts för 10 situationer med bilbränder och du kan använda filten på 5, 6, 7 gånger av dem så är det ju fortfarande en väldig vinst både för miljön och för egen personal och för utrustningen som jag har att göra med det. Brandfilten utsätts för stora påfrestningar och man har kommit fram till att filten kan hålla mellan 15 till 20 bilbränder innan den anses förbrukad och ska skickas för destruktion. Men utifrån vår erfarenhet att så länge det inte brinner igenom filten så är det ingen fara.
Däremot så att den 15, 16, 17 gången så blir den lite skörare i materialet. Så att vara väldigt försiktig mot vässa kanter, för att det är det som kommer till knäcka filten först, tror jag. Även om metoden är framtagen för bilbränder så ser man också möjligheter att använda brandfilten på andra sätt. Lite slarvigt så har det blivit lite internt hos oss att man kallar det för bilbrandfilt. Bilbrandfilt är ju kanske något som jag opponerar mig lite mot där, för att det är ju faktiskt en väldigt stor brandfilt. Så att man ska inte låsa sig bara att använda den här filten på objekt som bilar och så vidare, utan att det är, som jag sa innan, att det är fantasin som bromsar åt dig. Ser du ett användningsområde så testa. Vi har testat på lite olika saker och vi har inte misslyckats än så länge. Så kör på.